Dag 31. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Repetition. Vad ska vi äta till lunch? Har jag handla och också mjölk, te, ris, riset, ris, riset, en fisk, 2 fiskar, en fisk, 2 fiskar, en grönsak, 2 grönsaker, en grönsak, 2 grönsaker, ingenting, ingenting, köpa, köper, köpa, köper. Vad ska vi äta till lunch? Vad ska vi äta till lunch? Vad har vi? Vi har ingenting. Vad har vi? Vi har ingenting. Jag ska handla. Jag ska handla. Jag ska köpa ris, fisk och grönsaker. Jag ska köpa ris, fisk och grönsaker. Jag ska också köpa mjölk, kaffe och te. Jag ska också köpa mjölk, kaffe och te. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.